I den här filmen får du en kort genomgång av innehållet i SFI-boken Kurs B och C. Jag heter Jessica Anderlind och är läromedelsutvecklare i SFI. Några övergripande pedagogiska tankar i SFI-boken Kurs B och C är att materialet är uppbyggt kring autentiska intervjuer med verkliga personer som berättar sin egen historia. Att text, ljud, övningar och checklistor ska finnas på ett samlat ställe att det har ett språkligt fokus baserat på metoden lexical approach. Innehållet är fördelat på tio teman. 1. Presentation 2. Språk och studier 3. Boende 4. Konsumtion 5. Mat och matlagning 6. Hälsa och sjukvård 7. Arbete och praktik 8. Kärlek och känslor 9. Barn och föräldrar 10 i ett nytt land. Vi tittar in i teman 7. Den första texten heter Det luktar lim överallt och här berättar Orawan Bomprappa om sin vardag. Nästa text heter Jag kör en blå Volvo V70 och handlar om Ali al Sadi som berättar om sin vardag. Ett tips om man tycker att det är mycket text på sidorna är att läsa ett stycke i taget eller till och med ett, en rad i taget. Alla texter har ett vuxet tilltal trots att det är nybörjarnivå. Det finns både inläst ljud med mänsklig röst till alla huvudtexter och så finns det talsyntes till all text i SFI-boken. Förstår du texten är bildordlistor man kan återberätta eller försöka förstå de föregående texterna med hjälp av bilderna. Kan du orden? I de här färdiga fraserna kan vissa glosor bytas ut mot ord som passar i elevens egen berättelse, så kallad lexical approach. Här finns många uppgifter, både självrättande och uppgifter som man kan göra enskilt i par eller i grupp. Muntligt, skriftligt och hörförståelse. Materialet har språkligt fokus och grammatiken presenteras i språkrutor. Här handlar det om lång vokal och lång konsonant. Språkrutorna förklarar ett språkligt fenomen när det dyker upp i en text. I varje tema finns det en fråga som mellan tre och fem personer ger ett kort svar på, så som det kan vara i tidningar. Här får eleverna också med sig färdiga fraser att använda. Varje tema har en svårare text i slutet. De första texterna är lite lättare i varje tema och den sista är lite svårare. Det är med tanke på det kontinuerliga intaget men eleverna upplever ändå en viss progression inom varje tema. Det finns också Vad kan du-listor, en form av checklistor där eleverna och lärarna kan checka av tillsammans vad eleven har gjort. Det finns en separat grammatikdel med all basgrammatik samlad kring ordklasser och satsdelar där finns korta instruerande filmer och självrättande digitala övningar att göra till dem. I lärarmaterialet finner du tips och idéer till din undervisning samt hjälp och råd kring tester. Nu har du fått en genomgång av SFI-boken Kurs B och C Avslutningsvis vill jag skicka med dig tre saker du inte får missa när du arbetar med SFI-boken. För det första, materialet är uppbyggt kring autentiska intervjuer. För det andra, kom ihåg att läsa en mening eller ett stycke i taget om texterna känns alldeles för långa. För det tredje, välj ut det som du och dina elever vill arbeta med i varje tema. Det finns mycket material men man väljer det som passar läraren och gruppen tillsammans. Vill du ha mer hjälp kring olika funktioner finns en bra supportsida på www.glerups.se Lycka till med ert arbete i SFI-boken